Vem hade Skagen? Varsågod. Jag sätter mig ner och ni andra får vänta lite. Men det är, brukar ni käka omeletter? Ja, absolut. Ja. För här kan man beställa ungefär som en pizza med massa olika ingredienser. Jag tycker inte att man utvecklar omeletter på det sättet alls. Krepp kanske man har sett, men inte omeletter. Ja, och Stalin tror jag de gjorde mycket. De kastade i ganska mycket olika grejer i sina omeletter. Fast det brukar väl vara så att man har sin omelettkök att man själv får välja vilka ingredienser man ska ha. Mm. Det här är ju mer svenskt, alltså en meny med färdiga val. Ja, precis. Behöver man inte välja färdiga så mycket. Val. Nej, det är som man är på en bättre semester när man får, när det står någon kock och har alla de här ingredienserna. Ja. Men det har man ju sällan själv, varför inte jag. Nej, men det är inte så krångliga ingredienser. Hörrni, välkomna. Skål och välkomna hit. Ni andra kommer att få er omelett också. Tack. Ni är aktuella, ni är sådana människor i farten. Jag blev nästan andfådd när jag läste vad du gör, Andreas. Jag med. Ja, du med. Och du har då inte lärt dig en läxa, förstår jag, för du har varit med om lite allvarligare att köra för hårt några gånger. Ja. Men du fortsätter. Man tror ju att det är någon annan orsak när man går in i väggen eller blir trött eller sådär. Men och sen så glömmer man bort det, för att det är så kul att jobba och det är så kul att göra saker, så att jag lär mig inte. Men jag försöker att sova lite mer, det tror jag är en bra... Det tycker jag låter väldigt sunt. Sov du ingenting förut? Eller? Nej, det var mindre, men nu försöker jag liksom bocka av en 6-7 timmar varenda natt. Typ. Du är aktuell med en bok, Från idé till succé. För det som jag tycker jag är gemensamt med er tre, det är att ni från att ha varit själva som artister eller låtskrivare eller spindoktorer i ditt fall, Per, så blir ni nu nästan mentorer, utan ni är lärare istället och lär ut det ni har lärt er. Det är lite grann det den här handlar om också. Absolut. Jag träffar ju mycket unga människor och människor överhuvudtaget som av flera anledningar har hört av sig, speciellt efter den första boken som jag gjorde för några år sedan som heter Live to Win, som har det behovet av inspiration och hur gör jag nu då när inte den här vanliga kunskapen räcker till? Vad är det som får saker att egentligen hända? Ja, vad är det då? Jag påstår ju att i den här boken att det är egentligen en inställning till livet. Jag tror ju att alla människor kan prestera. Kanske på olika nivåer, men alla människor har, så länge man är hel och ren, har mat på bordet och säng och sover, så kan man i varje fall göra någonting som man drömmer om. Men när människor inte tror att de kan prestera så mycket som de egentligen kan? Jag tycker att många, och jag även själv varit begränsad av den här inte kan väl jag aspekten som jag kallar det, att man blir osäker i ett läge och sen så istället för att ta en chans som kunde kanske varit både utvecklande och fantastiskt på många sätt, så tar man ett stort steg tillbaka och liksom passar på det. Rädd för att misslyckas. Rädd för att misslyckas, och jag menar väldigt mycket med den här boken att ett misslyckande är, om man ser på ett annat sätt, en positiv erfarenhet. Mm. Jag lärde mig att okej, så här bör jag inte göra. Mm. Då har jag eliminerat det problemet. Mm. Och så kan jag gå en annan väg istället. Och det är ju det livet handlar om. Mm. Det är lite grann stå aldrig still. Det är ganska en pandang nästan till det här. De är lite lika. Mm. Ja, men det är ju väldigt likt det där. Att just att den här rädslan för att misslyckas. Mm. Om man istället ser det som en erfarenhet. Mm. Gjorde du det? Ja, jag tror att jag gör det. Sen så vet man inte. Men jag har valt också det här att se att man har ett liv att spela på. Mm. Och då måste man själv välja. Ska jag i det livet hela tiden försöka luta mig mot mina erfarenheter? Eller ska jag faktiskt försöka pröva det nya okända? Mm. Och jag tror att man får ett mycket rikare liv. Om man också vågar pröva det nya. Och det svåra ibland. För jag tänker lite grann, det var ju många som trodde du fick sparken från Moderaterna. Du var den som myntade den nya Moderaterna och var med som spindoktor där. Och sen slutade och ingen förstod någonting. Mm. Fick du sparken? Nej, det gjorde jag inte. Nej. För mig var det ganska odramatiskt. Alltså jag jobbade i Moderaterna i 9 år, lite mer. Och jag kände att jag ville göra någonting annat ännu mer. Mm. Så det var inget konstigt i det. Jag tror att man ska kunna göra så. Alltså, har man det här livet att spela på så måste man fundera på vad som ger en själv energi och utveckling. Mm. För det gäller att bryta upp då när man kanske är som tryggast. Ja, plus tror jag att om man ändå vill göra någonting hela livet så tror jag att man ändå blir bättre på det om man får erfarenheter från andra håll. Mm. Så jag tror att vara väldigt bra innebär att man hela tiden måste fylla på med erfarenheter, energi, träffa nya människor, nya sammanhang. Mm. Du, Ann, jag tänker på du som känd från Let's Dance får man ändå säga och har varit dansare själv i 10 danser och entreprenör. I dansen där som jag själv varit med dels, och jag var jättedålig på att misslyckas i Let's Dance, kan jag säga. Jag blev arg hela tiden på juryn och på allt möjligt. Men jag har en liten dotter som sen
dansade och dansade och lärde sig verkligen att lyckas och misslyckas hela tiden. Mm. I dans och idrott och så är det vanligare att man får prova det här, att man kan vinna och förlora om vartannat. Mm, jag tror man får en ganska ödmjuk blick på det här att misslyckas. För det är ju egentligen bara ett steg i utvecklingen. Och det är ju de gångerna man inte vågar att göra fel eller vågar att satsa. Det är ju bara då man egentligen har förlorat. För alla andra gånger så är det som att säga att steg, det gör ett mer nyanserat liv. Och då är det, kan man ju säga så här, att man måste ju också vara en vinnarskalle om man ska lyckas. Så det är, liksom, det är ju lite både och det här. Ja, men jag hör ju nu när killarna pratar här. Precis så där, jag har alltid känt att det finns ju ingenting som stoppar en egentligen. Och det är bara ens egen uppfattning om vad man tror man kan. Och var kommer den ifrån? Jo, det är ju det är bara någonting man tror. Det är ju ingen fakta. Det är ju ingen... Men sen finns det ju någonting annat i prestation. Vi är alla prestationsmänniskor som sitter här runt nu. Det är ju att man måste ibland kanske känna sina gränser så att man inte går in i väggen, som du också har provat på utmattningsdepression. Att man måste också veta var man har sin gräns. Jo, det tror jag nog kanske på det psykiska planet man ska lära sig att veta det. Men i mitt fall var det så mycket fysiska sjukdomar som kom in i spel. Och det gjorde liksom att då orkar inte kroppen på samma sätt. Mm. Så det var ju, det är ju ofta som Andreas så säkert kan säga, det är inte bara en sak utan det... Det är många saker tillsammans som gör att man blir dålig. Och därför tror man nästa gång kanske att men det var ju på grund av det andra. Och så kör man på sig. Jag ska försöka vara duktig nu och ha lärt mig av det som hände. Nu ska du prestera åt andra hållet. Ja, försöka prestera med lite mer prioritering. För kropp och själ hör ju ihop. Så det är inte säkert att det bara är fysiska sjukdomar. Utan det kan vara något annat. Precis. Mm. Vad har du lärt dig då? Ja, just av det här har jag ju bara fått sänka tempot, njuta av dagen. Kan du det? Nu har du startat en ny dansskola, såg jag, smyckedesign. Ja, jag håller många saker gående samtidigt. Mm. Men det är det som får mig att gå. Liksom. Jag tror inte jag fungerar på något annat sätt. Jag måste ha de här utmaningarna för att fungera. Mm. Jag är otroligt stolt nere i Helsingborg att ha dansskolan där. Men också det är ett fantastiskt ställe att få lov att utvecklas. Mm. Det är en liten stad med ett stort hjärta och många möjligheter. Så därför så blev jag väldigt inspirerad av att vara där. När ni tittar på hur skolan ser ut och det här med misslyckande och lyckas, tycker ni att man lär sig att det är okej att misslyckas i skolan? Nej, det är ju väldigt tydligt att du ska liksom nå en viss nivå betygsmässigt och så. Du får inte misslyckas. Nej, men det tycker jag inte. Jag tittar ganska mycket på det när jag skrev den här boken. Mm. Det finns ju, idrotten är en sån här värld. För att vara en vinnarskalle innebär egentligen inte så mycket att vilja vinna, utan att man är faktiskt beredd att misslyckas tills man vinner. Mm. Vetenskapen är sånt, den bygger ju bara på att man gör massor av misslyckanden. Mm. Men hela samhället i övrigt bygger på att alla ska vara så felfria som möjligt, och det innebär att man hela tiden vilar på trygghet. Mm. Och skolan tycker jag mycket mer borde dels fokusera på det här, att man ska faktiskt uppmana människor, eller liksom mana till lusten att lära. Mm. Och lusten och modet att också våga misslyckas. Mm. Så jag tror skolan har jättemycket mer att göra. Men du, politiken, där får man inte misslyckas. Jäklar om man halkar fel där, då blir man rätt utsatt. Ja, du får ni era... Fantastiskt god omelett. Mycket god. Jag har hunnit provsmaka här. Det här är riktigt god. Fantastiskt. Mm. Jag tar min my usual. Absolut. Mm. jag tror jag måste flika in där med skolan eftersom vi precis har öppnat en skola nere i Småland med otroliga resultat. Vi har en skola, får du berätta. En skola som heter Academy of Music and Business som fokuserar på hur man som kreatör i våran samtid kan hitta en affärsmodell när allting förväntas vara gratis. Mm. Men samtidigt har kreatören blivit en makthavare, för mycket av den digitala världen bygger på kreatörskap. Och vi har fokuserat på värdegrunder. Mm. Och jag tror att det är för unga människor idag så är det svårt att finna en mening med vad skola är. Mm. Självutbildning har blivit jättestort. Så att det man behöver är kontakten med vuxna människor i form av mentorskap. Mm. Och sen ha värdegrunder, våga göra fel. Tillsammans är vi starka. Såna här saker som kanske en ung människa... Solidaritet. Ja, och humanism. Såna här saker som inte är så upplyft i vårt samhälle som jag tror måste komma in mer i skolan. Mm. Mm. Nej, men jag tog upp politiken därför jag hade Maria Borelius här igår. Och hon har skrivit... Hon var 8 dagar minister. Mm. Och hon har ju erkänt att hon gjorde fel. Hon skaffade svart dagmamma och det var andra saker. Då frågade hon en minister
i sin närhet om hon kunde berätta att hennes bror hade schizofreni. Brodern är nu död och det här är också en del av hennes bok hon har kommit ut med. Absolut inte. Det där ska du hålla bara för dig själv. Du får inte yppa någonting sånt. Och då får man någon känsla av att, vad får man berätta då? Alltså jag hade inte alls gett samma svar. Jag känner inte alls igen mig i det. Utan det blir snarare så att hela medielogiken, om man säger så, trycker ju på och egentligen belönar människor som är väldigt privata. Mm. Problemet är väl snarare... Inte politiken väl? Jo, alltså skulle jag säga. Problemet är att ju mer privat du blir, till slut har du ingen egen sfär kvar och blir väldigt sårbar. Så att jag tycker att man ska ha en egen privat sfär. Mm. Och man ska tänka sig för om man vill berätta exempelvis om ens brors sjukdomar och sånt där. Därför att det påverkar den. Men ni har båda varit med om... Du har gått in i vägen, säger du, flera gånger. Ja. Och du har berättat om det också. När ÖB berättade om det så fick han... Det är bara nerlusat av vilken tunnis och han är ingen riktig man och sådana där saker. Ja, nej tror jag. Alltså, jag har själv pratat med honom om det. Sådär. Han berättade att han fick samtidigt enormt mycket positiv respons från människor. Fast det finns ju ändå... Det finns en machokultur, inte minst kopplat till försvar och sådär. Så det förstår jag absolut. Och jag tycker att det var otroligt starkt gjort av honom. Mm. Bland det mest häftigaste jag sett faktiskt. Att våga göra det i hans roll. Ja, visst. Mm. Men jag, när man lyssnar så jag tycker precis som du säger det här att det är ju modigt. Det är ju de starka som vågar tala om. Det är ju de starka som verkligen vågar säga att så här sårbara är vi faktiskt som människor. Att vi kan ibland gå över gränsen åt det ena eller andra hållet. Och det är bara de starka som vågar komma dit, känner jag. Men håller ni med om att det finns ett tabu om psykisk sjukdom? Det är ju, jag tror det var 40% av alla sjukskrivningar handlar om mental ohälsa. Men människor vågar inte riktigt berätta, man är rädd. För det finns en förakt för svaghet. Kan man behålla sitt arbete? Kan man vara kvar i det här hårda arbetslivet? Ja, i dagens värld så måste man ju på det yttre, eller det förväntas att man ska vara perfekt hela tiden. Vi lever i en kultur som styrs av Instagram och man lägger upp saker på nätet. Bara och så. Det som är snyggt och fint. Ja, men så de här... Insidan blir mer och mer åsidosatt och så blir det svårare och svårare att prata om det när man ska vara en perfekt person. Och så växer bland unga människor också en frustration över att man tror att man är ensam om det här och inte vågar berätta. Mm. Absolut. Men hur gör man ni på er skola då? Där gråter vi ut. Där gråter ni ut hela tiden. Och då är men det är väldigt viktigt. Vi har examinationer varenda lördag och då, det kan vara ju att spela. Det kan vara uppe på scenen och hålla tal och berätta om sig själv och berätta om sitt liv. Och det är klart att det är elever då som säger, oj vad jag har burit på mycket fast jag är en ung ålder. Och det är ganska häftigt att se de här värdegrunderna då, hur folk sluter upp istället. Vad bra att du berättar det här. Och det är kreativa yrken, precis som i dansvärlden får man också både gråta och förlora. Absolut, det får man verkligen. Det här med perfektionismen, det var jag läste en bok där stod det perfectionism is an illusion of a simple mind. Och det tycker jag är ganska bra. Att perfektion, det är ju vi som har helt missförstått det. Jag har gått med i ett forum nu där det heter Style Secrets. Det är för tjejer att vi inte ska behöva sitta och titta i tidningar. Utan man ska själv kunna skriva in och ge varandra råd. Och framförallt råd för själen. Att vi kan faktiskt tycka vi är helt okej. Okay. Man behöver inte stå och studera varken utseende eller... matlagningskunskaper eller någonting annat på ett större sätt utan vi ska kunna tycka vi är okej, för jag tror många tjejer. Men i era världar så är det bra med känslor och det är bra att visa känslor. Man kan skriva låtar, man kan dansa känslor. I politiken skulle jag vilja säga är det inte på det sättet. Nej, det är väldigt annorlunda. Ja. Och också att man stöter bort väldigt mycket olikhet. Jag tror att människor som är olika känner att det är en väldigt hög tröskel. Hur ska man få in politiker som är människor? Ja, alltså det är klart att alla politiker är ju människor. Ja, och alla är och när man väl lär känna människor så är de precis som alla andra väldigt spännande och ibland stora liksom personliga öden och så där. Jag tror att rätt mycket handlar dels om att det finns en medielogik som är väldigt tuff. Jag kommer exempelvis ihåg när finansministern satt just hos dig och berättade lite grann hur han resonerade om livet på landet och så där. Han ville vara en vanlig kille på i som gick och handlade på ICA och Han var absolut ganska trött på att vara finansminister. Ja, och det så fort han försökte vara
allvarligt och personligt så drogs det direkt av alla andra medier att nu är han på väg att lämna och sluta. Fast det blev väldigt mycket positiv respons när han var här. Jo, men min poäng är att vara personlig när man uppbär den typen av ansvar innebär att det tolkas ju så extremt. Så det är tufft. Förlorade han på att sitta här och berätta om det? Nej, jag tror själv att han vann på det. Han blev mer men det intressanta var att det han sa här tolkades väldigt hårt sen utifrån så att säga, ska han vara kvar eller inte vara kvar och så vidare. Så tror ni, börjar man liksom inte, vad ska jag säga, tappar han, tycker ni, förtroende Anders Borg när han berättar att han var ganska trött, han låg vaken på nätterna under förra finanskrisen, visste inte om han skulle klara av det. Nej, men jag tycker det är en som vi sa innan, det visar styrka att man får lov att ha svagheter. Mm. Alltså det, vi får väl dit och dansa och sjunga med dem lite grann så de släpper upp lite. Det är en hård värld, politiken. Ja, absolut. Ja. Jag tycker till och med det kan föra samman folket och politiken lite mer. Mm. Tittar man på amerikansk politik nu så sitter man ju bara och skakar på huvudet. Och varför kan vi inte bara lösa det här? Det känns som det ligger för mycket prestige i en tid som är... Det är ganska svårt nu. Folk har det svårt på många ställen i världen ekonomiskt. Och därför tycker jag det är härligt att se att en politiker kan närma sig människorna på det sättet. I England berättade Maria Borrellos att det var en minister som gick ut och berättade att han var bipolär, manodepressiv. Någon annan berättade som ÖB, som du tyckte var starkt gjort av honom, att han har haft en utmattningsdepression. Där, och de har fått enorm respons. Det var svårt att tänka mig egentligen att någon skulle göra det här. Det kanske är strängt här. Så svårt. Du har inte det? Du tror nej, att det men jag tror att det har hänt väldigt mycket på kort tid. Ja. Men jag tror också det är så att Andreas nämnde innan det här med Instagram och sådär. Jag tror att hela den nya mediemiljön gör att vi kommer få andra typer av politiker som gillar relationer mycket mer. Mm. Därför att tidigare var det så att ju mer du syns i massmedia desto bättre. Mm. Nu handlar det om att ha relationer med människor. Så vi kommer att ha fler människor som har personliga mandat men som tycker om relationer. Mm. Så att jag tror att det kommer se annorlunda ut. Ja. Ja. Det kommer ett val snart, vi får se vad som händer. Ja, det kanske tar lite längre tid. Ja, det tar lite längre tid. Hörrni, ni ska få prova att smaka den här fina omeletterna och säga vad ni tycker. Vi är alldeles strax tillbaka och nu om en liten stund så ska mina gäster få ett moraldilemma. Ja, omeletter har vi käkat. Jag äter en italiensk. Andreas, du har fått en low carb heter bara äggvita. Det är sånt man hittar eller? I LA men sällan i Sverige. Ja, den var jättegod. Spenat och... Vi ska lägga ut recepten sen på webbsidan och på Facebook. Och du fick också samma som italienska. Jag tror är italiensk och din var Skagen. Skagen. Var den goda? Fantastiskt. Very nice. Thank you very much. Thank you. I hope you like that. Yeah, we liked it. Och då är det så att han berättade för mig förut att den största som har gjorts i Oklahoma 160 000 ägg. Jag vet inte om man ska med den informationen. Nej, det är alltid kul att veta sånt där. Hörrni, nu ska jag ge er ett moraldilemma. Ni ska också få en väldigt bra bok med er hem. Den heter Livbåten. Varsågoda. Tack. Ni har något bra att läsa till helgen. Och det här handlar om en olycka. Båtolycka, man kan ta Titanic, Estonia. Några människor har turen att hamna i en livbåt som inte vänds upp och ner utan hamnar i en livbåt. Livbåten kan inte ta egentligen så många människor som är i livbåten. Det är 39 stycken. Det är alldeles för många. Då utspelas under några dagar här en oerhört en moralkamp kan man säga. Vem ska leva och vem ska dö? Alla kan inte överleva. Och ingen vet egentligen hur man kommer reagera. Det är ju sådär att det här handlar om sekund, snabba beslut. Antingen kan man leva då som en god människa eller dö som en god människa eller leva som en människa med dåligt samvete hela sitt liv. Hur tror ni att ni hade agerat i en sån här situation? Jag hoppas jag hade tänkt att barn går först. Det blev spontant vad jag kände. Alltså det är nog omöjligt att sätta sig in i. Men heller inte så långt från jag tänker på tsunamikatastrofen som var. Mm. Det många just upplevde, kanske inte just det moraliska dilemmat, men att där väldigt nära och kära och barn och vuxna. Fast det är något speciellt när man sitter i en livbåt där i den här berättelsen så åker de förbi ett barn som klamrar sig fast i en bräda. Och någon säger vi måste naturligtvis ta upp det här barnet. Men vem vill byta plats? Säger den som har lite grann befälet över den här livbåten. Vem av er hoppar av då? Ja. Det skulle du göra? Jag hade hoppat av. Du hade hoppat av? Ja. För jag ingen hade inte vet klarat ju egentligen. Det tror jag aldrig jag hade klarat. Nej. Jag tror och samtidigt inte. Är det ingen av de här. Alla tänker som du från början. Och sen så tystnar alla och så ror de vidare med den här båten. Vad tror du att du hade gjort?
som det där engelska uttrycket women and children first. Ja. Nej, jag hade inte kunnat se barn få hoppa i. Nej, jag hade hoppat i själv. Jag hade inte klarat det. Det var verkligen en tuff fråga. Det är en svår fråga. När det gäller Estonia så var det väldigt få som... Det var flest män som överlevde och starka män. Mm. Då kan man ju undra, vad hände innan? Mm. Och det är klart att det är svåra berättelser som kanske ingen kommer att berätta. En man berättade för mig, han var dansk, att han hade klivit på barns huvud för att rädda sig själv. Och mådde naturligtvis fruktansvärt dåligt av de här bilderna som förföljde honom. Så att ingen vet egentligen hur man kommer att bete sig. Nej, alltså det är ju att låta se ett barn behöva dö. Och sen tror jag den här viljan som man nu är född med, den här att jag klarar, vågar allt, provar allt, så hade man nog, jag hade nog trott att jag skulle klara och överleva på något sätt, även om jag hade bytt plats med det här barnet. Sen hade jag nog kämpat. För att överlevnadsinstinkten är enormt stark. Ja, precis. I ett sånt ögonblick. Men jag hade nog inte hoppat i vattnet och tänkt nu dör jag, offrar mig, eller nu dör jag. Utan jag hade tänkt ta upp barnet så löser jag det. Liksom, nu måste jag hitta mig. Det har gjorts intressanta experiment. Ett är på Stanford där man har fått dela upp människor i några som ska bestraffa andra. Det är psykologistuderande. Och det är ju intressant när man vrider upp de här elchockerna mer och mer, så är det, till slut så är det ingen som reagerar längre, utan de flesta börjar bete sig på ett sätt som de inte hade en aning om att de skulle göra. Så att frågan är vad vi vet om oss själva egentligen. Och plus, och tror jag också det här med grupppsykologi kan man nog heller inte underskatta. Nej. Alltså en sak är, tror jag, det känns givet det här med barn. Men jag tror att det som händer är också att man börjar liksom interagera med varandra, och det finns en del studier som är rätt skrämmande som visar att när människor börjar agera i grupp, då kan man väldigt snabbt bli väldigt elak. Och väldigt anonym, för då tar man inget personligt ansvar. Exakt, det är det som är grejen. Vad gör ni när ni går förbi tiggare på gatan? Jag brukar lämna pengar och säga God bless you. Du lämnar pengar? Ja, speciellt i LA så ser man folk... Man ser inte den där tiggarstilen att någon sitter... Utan det är någon som går rakt i motorvägen bara förbi. Och det kan vara en kvinna eller det kan vara... någon gammal veteran från kriget. Och så länge jag kan köra runt en bil och har ett hus att bo i, så har jag alltid en dollar som jag kan... Stannar du bilen då? Och lämnar? Ja, jag brukar liksom veva ner rutan och ge dem. Ibland får jag nästan dåligt samvete när jag inte har... Man sitter och känner. Det är inte alltid man har på sig. Men, och för det här är ett nytt inslag i Sverige och i Stockholm inte minst. Vad gör du? Nej, jag brukar inte ge. Men jag har valt mina egna sätt att bidra. Dels så skänker jag pengar på olika sätt, men sen sitter jag också i styrelsen för SOS Barnbyar ideellt. Så att jag har själv valt på vilket sätt jag vill liksom bidra. Är det svårt till att bara titta åt ett annat håll och gå förbi? Ja, det är klart att det är. Det är alltid svårt att se människor som har det tufft. Och för mig har det alltid varit så att ju yngre de är, och de här galerna som är på tv ibland och visar barn som drabbas, det tar ju något otroligt hårt. Alltså. Sen har ju DN gjort en fantastisk reportageserie, tycker jag, när man har följt många av de här tiggarna tillbaka till Rumänien och fått se hur fattigt de lever. Vad gör du? Jag funderade på det. Jag tror ofta om jag går tillsammans med min son så är han väldigt noga med att vi får inte missa någon. Så då vill han alltid, han frågar efter pengarna. Går jag själv så vet jag faktiskt inte om jag alltid ger. Det kan jag nog inte säga. Jag var med, men i Frankrike var vi där nere och i början var det ju tiggare överallt. Och vi gick i Paris och delade ut pengar överallt. Men sen satt samma familj och åt middag på restaurangen vid sidan om oss på kvällen. Och då kände jag att det här var ju bedrägeri. Liksom. Det här kändes ju inte. Och sen dess blev jag lite mer, mer skeptisk, kan jag väl säga. Ja, det är ju moralkonflikter som kommer allt närmare oss. Hörrni, det är ett stort ämne, men nu ska jag sluta med något kul. En grupp som ligger mig varmt om hjärtat, som du hjälper på alla möjliga sätt och coachar. Ja, Dirty Loops. Dirty Loops. Vi ska lyssna på dem. De var här. Först hörde jag dem på YouTube och sen tycker jag var så kul att jag hörde att det var du som tar dem nu till stora höjder i USA. En av dem sjunger med Stevie Wonder. Precis nu, han håller på att avsluta det i studion. Ja, det är fantastiskt. Vi ska lyssna hur de låter. Nu ska ni få höra något bra.
Ja, Andreas, vad ska man säga? Finns det många såna här som sitter i en källare och bara lirar? Ja, kanske inte så många på den här nivån, för att de är ju exceptionella de här killarna. Och jag är lyckligt lottad som får vara med och dra deras karriär framåt. Mm. En hel värld öppnades tack vare YouTube och den här visibiliteten som man kan ha hemma ifrån sin källarlokal. Eller... Mm. Visst är de bra? Ja, de är. Det är så tajt så är det inte klokt när de spelar. Sound. Mm. Mm. Ja, du får ta med dem hit. Jag lovar. Ja, för de var så trevliga också. Hörrni, ha en riktigt trevlig helg och läs den här. Den är faktiskt riktigt bra. Tack. Tack, tack. Ni där hemma, en riktigt trevlig helg. Vi ses på måndag. Då ska vi utforska hjärnan. Det kommer bli väldigt spännande.